Boys, jag filmade in blåvitt-matchen, men det är fan inte kul det här. Jag får filma in nästa match istället, så ni vet, för jag vill bara se färdigt den här matchen och vara arg för mig själv. För det kommer bli svärdomar, det kommer bli ditt hot och allting. Jag vill inte bli bannad från YouTube för alltid, men vi hörs i nästa video, peace. Boys, jag är live nu på YouTube igen. Efter en stund vila. Jag har spelat några matcher off cam för att jag har vunnit en match. Förlorat 4. Det är en jättedålig start. Jag är värdelös på FIFA, bara som ni vet. Det kan bli kul att få se på mig rage eller något. Kom in och chilla med mig så hörs vi snart. Ja, nu har Brynäs powerplay här. Det är 30 sekunder kvar. Jag tycker Brynäs spelar bättre än Frölunda just nu. Ja, vi hörs snart när det blir mål eller något. I 64 minuten står 1-1. Ja, jag tror att Göteborg kommer göra ett mål till i alla fall, tror jag. Vi hörs snart igen. Tjena, välkommen till en ny video här på kanalen. Det blir en vlogg under helgen. Eller vi får se. Det kanske blir en vlogg idag och imorgon. Sen kommer det en video på morgon på söndag. Och vi ska försöka lägga upp så ofta jag hinner nu de senaste veckorna innan skolan börjar. Så vi hörs när jag filmar in den andra delen. Peace! Nu har det gått ett par timmar sedan jag filmar in den första delen. Frölunda vann med 6-2. Så jävla underbart att vi vann mot Malmö igår. Och på torsdag spelar vi igen mot Rögle borta i Ängelholm. Och sen på lördag möter vi Luleå hemma. Jag tror vi kommer gå rent denna omgång, denna veckan, tror jag. Det hoppas jag i alla fall. Vi hörs när jag filmar in snart igen. Eller om ett tag. Vi hörs snart igen. Peace. Det är den matchen. Jag vet inte om jag får filma detta. Om jag blir borttagen i denna video så får det vara. Så såg vi kast. Ett av Norrköping. Jag tippar ju 3-0 till Norrköping. Ni gick åt helvete, kan jag säga er. Men skitsamma. Peace, vi hörs sen. Okej, jag filmar lite granna bara snabbt. Det står 2-0 Malmö i 65 minuten, bara som du vet. Tjo, välkommen till. Nu var det ett tag sedan jag filmade innan första. Det var i morse. Nu är klockan typ 3. Ska jag väg till Ica. Vi har fått in en tippning. Malle heter han. Det är en gammal som har slutat med YouTube. Han tog 2-1 i Malmö. Och jag säger, vad ska jag säga? Jag säger 3-1 Malmö. Men om han gör ett mål idag. Nej, han gör ett mål för Blåvitt. Men gör mer mål för Malmö. KCTV-in gör 2 mål, tror jag. Så hörs vi snart igen. Peace. Tjena, välkommen till en ny information här. Det säger jag kommer ändra mitt content nu på YouTube. Jag kommer ta bort förmodligen inte alla videos, men många videos som ni inte kan se igen. För vi ändrar min YouTube till Pyro, något med Pyroaktigt vill jag göra. Så om ni vill se mer sånt så kommentera det. För jag förmodligen kommer jag göra sånt nu framöver. Så fort jag fått in lite pyro. Jag vet inte hur jag ska få tag på. Jag måste köpa det snart. Så jag kommer försöka ändra content till pyro. Kommer jag döpa mitt om till något med sånt. Så kommentera en kommentar så hörs vi så snart i nästa video. Peace out. Så förlåt att jag glömde säga en grej precis innan live var slut. Jag kommer köra lite off cam nu. För att bygga upp mig till Simon så ha bra med spelare. Så vet du, jag kommer gå live imorgon. Så hörs vi imorgon igen. Peace. Boys, jag är live nu på YouTube igen. Efter en stund vila. Jag har spelat några matcher off cam för att jag har vunnit en match. Förlorat 4. Det är en jättedålig start. Jag är värdelös på FIFA, bara som ni vet. Det kan bli kul att få se på mig rage eller något.
Kom in och chilla med mig så hörs vi snart. Tjena, välkommen till en ny information eller vad man nu säger. Jag vill, jag har ett mål nu. Jag vill ha, ska vi säga, 400 subscriber efter årets slut. Jag tror inte vi kan lösa, men vi kan alltid försöka. Nej, vi ser 500 sub till, inte till denna. Boys, jag måste be om ursäkt för en grej. Jag pallar inte vara live idag. För jag har inte sovit så jättebra i natt tyvärr. Så det blir tyvärr ingen live idag i alla fall. Men jag ska försöka att gå live imorgon. Jag lovar ingenting. Jag är taggad på den här serien. Ni kan vara lugna, jag kommer fortsätta med den. Men just idag pallar jag inte gå live. För jag är lite småseg just nu. Så vi... förmodligen ses vi imorgon. Det är nästan helt klart. Men vet ju aldrig. Jag kanske sover dåligt i natt idag igen. Man vet aldrig. Så förmodligen ser jag. Vi hörs när vi hörs. Chaka blank.